Lägg handen här. Så. Jag ska fotografera din aura. Ditt magnetiska kraftfält. Jaha. Säg cheese. Va? Jag bara skojar. Men vad underligt. Du har nästan ingen aura. Du har någon sorts obalans i chakrasystemet. Du verkar ha tilltäppt energi i Sahasran. I kronchakrat. Amen. Något sånt här har jag aldrig sett förut. Vadå? Någonting har hänt med dig, Stig-Helmer. Du har en otroligt stark kosmisk energi i kronchakrat. Röd aura står för sjunde sinnet, omvandling och psykisk kraft. Du är på väg mot något nytt. Blunda lite.